i han är ute där. Filip. Kolla när han död då. Kryp in i ringarna. Jag tror det är flytt. Ja, det måste jag få lov till. Huvud, du stick på baksidan där. Blå ringen är mitt. Där är det ditt. Och jag ligger en fyr. Mini 14. Knockan. Åh, fy fan!